Och jag misstänker att ni aldrig har riktigt träffat den personligen. Nej, men själsligt. Ja, jag förstår det. Och därför tycker jag att vi, ni är med oss och hela publiken också i den sista låten innan paus. Den låten heter Den kalla loopan, sol, vind och vatten. I pausen kommer vi sitta och sälja lite cd-skivor och lite annat smått och gott ute i fojen där. Sol, vind och vatten. En ny roll av kulorna på skolgårdens grus.